När Fredriksson tog mot i sig en solig dag i mars. Hans liv var som en mardröm, det liknade en fars. Han spottade sig i näven, gick mot vevons in. Där slipade han upp byxan och gick i stugan in. Han spottade sig i näven, gick mot vevons in. Där slipade han upp byxan och gick i stugan in. Han mötte där sin hustru som fräste fram. Jaha, har du hunnit göra allt det där jag sa? Han brålade, håll käften, med ursinnig röst. Begravde sedan yxan djupt i hennes bröst. Han brålade, håll käften, med ursinnig röst. Begravde sedan yxan djupt i hennes bröst. Ja, kvinnan gick i golvet, hon vrålade som ett djur. Att liv fanns kvar i henne, man ej kan fatta hur. Han stegade fram mot hustrun och höjde vapnet sitt. Och lät sedan falla och klyvde huvudet mitt. Han stegade fram mot hustrun och höjde vapnet sitt. Och lät sedan falla och klyvde huvudet mitt. Satt han 44 år fram till sin egen död. Han slängdes ner i graven bredvid, ja hon ni vet. Nu är de alltid nära, alltid i en evighet. Han slängdes ner i graven bredvid, ja hon ni vet. Nu är de alltid nära, alltid i en evighet. Där ligger nu de båda och ruttnar i dess mull. Båda ligger